Då ska jag koppla den här min normalfundinblandning till patienten. Det ska gå på 42 milliliter i timmen, räknar jag ut. Det ska gå på ett dygn. Koppla den hit. Hit hade jag också kopplat den till träväxlan, för det hade jag glömt och jag hade spolat den. Och nu är allting öppet till patienten. Så kopplar jag den i maskin. Öppna den här så att det sen slipper komma. Sätta på den. Och förstås ska jag kolla att det inte finns någon bubbla till slangen. Och så tydligen är den rättfärdigt inställd på 42 milliliter i timmen. Så jag behöver inte trycka på något. Okej. Och så. Fala till patienten.